med skillnad mellan växelström och likström och energitransport i Sverige. Så jag gör en liten film på den presentationen jag skulle göra, så ni som är hemma kan se. Jag kommer filma med, jag tar inte upp presentationen i helskärmsläge för jag vill ha min muspekare här så jag kan visa vad jag håller på med. Okej, okay, vi börjar med skillnad mellan likström och växelström. Likström får vi från ett batteri, här och det beror på att vi har ett överskott av elektroner vid minussidan och ett underskott vid pluspolen. Då har vi alltså en elektrisk spänning, en skillnad i batteriet och om jag ansluter den i en sluten krets så att strömmen kan gå runt då kommer elektronerna att röra sig från överskottet till underskottet och spänningen sjunker och till sist är den noll. Eh, här ser vi hur strömmen rör sig och den energin som kommer fram det är arean under. Och här ser vi symbolen för likström. I våra vägguttag så är det inte batterier som ger strömmen utan eller generatorer. Och generatorer det är det som gör att det blir växelström. Det är helt enkelt anledning till hur energin omvandlas. I det här fallet rörelseenergi. Och generatorn kan se ut på lite olika sätt men den har alltid samma grunddelar. Den har en magnet med en nord och en syd ända. och den har en spole som är en koppar, oftast många koppartrådar som man virar flera varv. Den generatorn jag visade i videon för en riktig generator då är det alltså en magnet som rör sig istället i en spole med koppartråd. Här är det koppartråden som rör sig i ett magnet med magneter runt om. Det spelar inte så stor roll. Det viktiga är att det är rörelse för om jag låter de här två vara still så kommer vi inte få någon ström. Men så fort jag rör den här, i det här fallet spolen, då kommer den svänga mellan syd och nord, syd och nord. Så då kommer strömmen att växla fram och tillbaka här. Och det ser inte vi för det går så snabbt. Den här lampan blinkar i själva verket men frekvensen är så hög så att vi märker inte det. Våra ögon uppfattar inte det. Och ett bra sätt att beskriva växelström är som en våg. Så här rör sig då när den snurrar mot nord och sen vänder spolen, snurrar den mot syd eller om jag för in magneten i spolen, nord och sen syd. Så strömmen går fram och tillbaka och energin är arean under. Höjer jag spänningen, vi har ju ganska hög spänning i våra vägguttag, 230 volt, då kommer ju den här vågen att öka, blir högre och går längre ner här och då blir det större area här. Så det här som visas på den här grafen är ju spänningen. Okej, okay, det var växelström, likström och så här den här rörelsen från väx, för att orsaka växelström måste komma någonstans ifrån och då fångar man upp den med en turbin. Och det kan vara vatten från vattenkraftverk ånga från kärnkraftverk eller från kraftvärmeverk eller vind som blåser i en vindgenerator och det är i stort sett de energislagen vi använder i Sverige. Rörelsen då, när den här börjar rotera, leds in i generatorn som sitter här och här finns det då en magnet och kopparspole. Och den roterar och ger växelström. Nu till den viktigaste bilden av allt. Här har vi då energitransporten i Sverige. Och som ni ser så eh, har jag satt ut eh, massa röda prickar här. Det är där de flesta människor bor. Så det bor mest, flest människor i södra och mellersta Sverige och längs kusterna här. Men våra stora vattenkraftverk ligger här uppe vid de stora älvarna. Kärnkraftverken har vi visserligen ganska nära tätbebyggda områden. Vid kusten här har vi Forsmark, här ligger Oskarshamn och här Ringhals Okej, okay. eh, energi måste alltså transporteras från antingen kärnkraftverk eller vattenkraft genom elledningar och som geografiläraren säger, Sverige är ett avlångt land så om vi vänder på Sverige, så att vi vinklar ner den mot, så skulle det vara som att köra till Italien. Så det är väldigt långa sträckor som energin ska transporteras för att nå hemmen. Och när den transporteras i de här högspänningsledningarna eller när den transporteras i elledningar så blir det varmt och det går åt mycket energi till värme och man vill inte förlora energin som värme. Så därför höjer man spänningen i dessa ledningar i det så kallade stamnätet och där är spänningen 400 kV. alltså 400 000 volt. Så om vi börjar i vattenkraftverket här där vi har vår generator så kommer det ut ur den 20 000 volt eller 20 kV. Det går in i en transformator jag ska strax förklara hur den fungerar igen men den har en primärspole, en sekundärspole och primärspolen har färre varv. Sekundärspolen har fler varv. Så den går upp till 400 000 volt, spänningen ut. Och då kommer strömmen att minska i elledningarna. Men vi kommer få ändå lika mycket energi och jag ska förklara det strax i nästa bild. Så här hög spänning kan vi inte koppla våra apparater till. De skulle gå sönder så vi måste sänka spänningen. Och det görs först i regionnäten. Där ligger spänning på mellan 40 och 130 kV. eller 40 000 till 130 000 volt. Och här ser ni nu att jag har vänt på transformatorn. Så nu är det fler varv i spolen in och färre varv i spolen ut i sekundärspolen. Då sjunker spänningen. Och den sänks ytterligare när den kommer till lokala nätet ner till 400 volt och sista etappen in i hemmen då sänks den till 230 volt. Så vi har 230 volts växelström i Sverige och de apparaterna vi köper i affären de är anpassade för 230 volts växelström. Och nu har strömmen faktiskt ökat i elledningarna. Den är mindre här men mer här. Hur hänger det ihop? Jo, med effektlagen. Den här effektlagen säger att effekt som mäts i watt är lika med spänning som mäts i volt multiplicerat med ström som mäts i ampere. Spänning kallas även för U och ström för I och effekt för P efter engelskans power. Jag har bara skrivit enheterna här för det är de ni brukar jobba med så att det inte ska bli så förvirrande. Okej, okay, så här går det nu ström som leds fram av en spänning. Och om det är hög ström då blir det väldigt varmt i ledningarna och vi förlorar energi. Därför vill man sänka strömmen. Och det gör man genom att höja spänningen. För om man höjer spänningen så kommer vi fortfarande få samma effekt. Titta här. Vi säger att spänningen är 1000 volt. Strömmen är 1 ampere. Om jag dubblar spänningen till 2000 volt då kan jag halvera strömmen till 0,5 ampere och fortfarande få 1000 watt. Tänk om jag höjer den här till 400 000 volt. då kan ju strömmen bli betydligt mindre. Den kan aldrig gå ner till 0 för då blir den här ekvationen 0 men den kan bli väldigt låg. Vad har effekt med energi att göra? Då tittar vi på nästa lag som säger att energin som äts i jord är samma sak som effekt gånger tid. Så när vi får ut den här effekten och den är alltid samma som vi får ut ur vägguttaget. Så eh, beroende på hur länge apparaten är på så får vi betala mer energi. Och beroende på hur hög effekt apparaten drar så får vi också betala mer energi. Så en dammsugare till exempel har ganska hög effekt medan en svag glödlampa har låg effekt. Så jag skulle kunna ha på eh, dammsugaren i 10 minuter och betala viss energi eller ha på en, kanske en glödlampa, ett dygn för den har lägre effekt och ändå betala samma energi. Okej, okay. hur, ändras, hur ändras nu spänningen? Jo, det görs med hjälp av en transformator. Transformatorn har två delar. Har ni inte sett klippet hur transformatorn fungerar så rekommenderar jag att ni tittar på den hur det fungerar i verkligheten. Men den har en järnkärna och den har två spolar. Den ena spolen har primärspolen där strömmen går in har färre varv i det här fallet än sekundärspolen där strömmen går ut. Så här kopplar vi alltså in ström från kraftverkets generator 20 000 volt och ut kommer 400 000 volt. Det betyder att det är 20 gånger fler varv på sekundärspolen än på primärspolen och då höjs spänningen. När jag kommer till regionnätet och det lokala nätet och sen till hemmet då gör jag tvärtom. Så det går in hög spänning här och jag gör färre varv på sekundärspolen och då sjunker spänningen. Så det var förklaringen till hur man ändrar spänning och hur Sveriges energi transporteras med el som är eh, inte en energiform utan en transportör och eh, skillnaden mellan generator Eh, växelström och likström. Hoppas att det var till någon hjälp och tack för att du tittade.